nästan stor höjd här. Först ganska mycket vattenljud från kvällen en timme. Kolla hur det ser ut här. Ingen särskild akustik direkt på dem. Ha! Ho! Som ett litet rum nästan. Svårt att höra vattnet. Men vi kollar in i tunneln här som är... som går söderut. Som är bara kanske någon meter i diameter. Genast där blir det lite helt annan akustik. Ha! Ho! Ho! Mycket bra. Ah, här har vi då avloppskören. Avloppskören! Oj, där ligger det någonting. Lätt att hitta resonansen här. Så kan det vara. Taket är nu. Ja, nice. Gråsuggor i taket. Här har en feting på film. Va? Jämt. Nej, vad läsna här nu. Jag bara hoppas att de inte släpper på plats. Jag tror inte vi ska ge oss in så långt. Nej. Alltså man ser inte ens slutet på tunneln där. Det är inte det här vattnet som låter. Det här är helt tyst. Så det är synd att det är öppet till den andra tunneln. Ingen vidare arbetsmiljö. Lite lågt i tak. Gå ditåt. Söderut. Det är jättebra. Ska vi ta en, prova en annan brunn då? Den här börjar dö. Har du fått något inspelat till den? Ja, jag har spelat in er. Ja, bra. Här uppifrån. Yeah.